bli fler på kontoret. Få fler nöjda kunder till de nya mäklarna. Det är vårt nästa mål. Vi söker två nya mäklare. Vårt nästa mål lokalt i Nässjö är att bredda vår verksamhet och kanske komma in med en ny del. Alltså vill man så kan man ju jobba hur mycket som helst. Och trivs man och är nöjd med sitt jobb så har du otroliga möjligheter. Det är frihet under ansvar och det finns mycket att göra. Och är man inte nöjd med jobbet så kommer du inte lyckas. Så att se fördelarna med det, även fast det är tufft ibland.